människans dagar är som gräset. Hon blomstrar som ett blomster på marken. När vinden går däröver, då är det inte mer. Och den plats vet inte mer av det. Men Herrens nåd varar från evighet till evighet över den som fruktar. Jesus sa det. Jag är uppståndet som en liv. Den som tror på mig ska leva när han är död. Den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Giv henne, Herre, din frid. Låt ditt eviga ljus lysa över henne. Amen. Ska vi då sjunga 261. Första och fjärde versen. Tack Gud för vad som varit. Tack för allt vad du skär. Tack för tiderna som farit. Tack för stund som inne är.